Äntligen kom vi in här eftersom att dörren står öppen. Sätter oss ner. Schäferknappar. Fokus. Som en kabbjö här. Som är ordentligt gjort här. Jag tror inte att den här hissen har minne. Så är det snabbmaskinrummet. Jag är tyst nu när jag åker ner med hissen.
Kan åka upp på ettan och äta slut. Det är också en trea.